Ett bra sätt att börja planera och bygga upp din kurs är att göra moduler och det är också ett tydligt sätt att visa studenterna hur kursen hänger ihop. Modulsidan är det första som möter dig när du öppnar en ny tom kurs och det är så enkelt som att klicka här för att Skapa en ny modul och så skriva vad modulen ska heta. Och sen klickar du på Lägg till modul. Du måste komma ihåg att också publicera dina moduler för annars blir de osynliga för studenterna. Och publicera det gör du genom att trycka på den här lilla Publicera-knappen. Nu är första modulen publicerad. För att göra en ny modul så går man upp och klickar på plustecknet Modul och skriver namnet på nästa modul. Och kommer ihåg att publicera. och Publicera och så sista modulen. Lägg märke till den här lilla kryssrutan Lås tills. Den kan du använda om det är en modul som du vill ska öppnas automatiskt för studenterna längre fram. Det är bara att välja ett datum och klicka Färdig och lägga till modulen. Men även om du har valt att den här modulen ska visas senare så måste du ändå publicera den. Ibland visar inte Canvas riktigt vad som har hänt när du skapar flera moduler så här på en gång. Men det är bara att ladda om sidan så kommer det att synas tydligt. Och här ser du också på den modulen jag valde att låsa att den kommer att låsas upp den 31 maj.